Jag vill ju gärna skapa konst som håller över generationer. När jag inte längre finns så ska människor kunna njuta av hantverket. Wow! Där satt växterna så fint på pappret. Alltså, helt otroligt. Och de skiraste blommor. Och detta är så, det kunde man ju inte sin livligaste fantasi drömma om. Att det skulle bli en tapet av de här ljuvliga växttrycken.